väl inte vara något löfte kan man tycka. Men faktum är att många undersökningar, många opinionsundersökningar visar att det ofta är ett flertal som är för övervakning och mer övervakning, till exempel kablar på offentliga platser, och menar att det ger dem ökad säkerhet. Och när nya övervaknings- och tvångsåtgärder införs, så hävdas det också att det kommer att bidra till att öka säkerheten och minska brottsligheten, och det är klart att det kan ses som något mycket positivt. Som bekant så ser inte alla det på det sättet. Många kritiker menar ju att de gradvis skärpta övervakningsåtgärderna och polisens ökande makt kan föra oss in i ett ofritt samhälle där människor oavbrutet kontrolleras och övervakas, och att här gäller om något det gamla ordspråket att vägen till helvetet är kantad med goda föresatser och goda avsikter. Och kritikerna vill också se ett samband mellan övervakningen, skärpt övervakningen, och också en viss ökad rättslöshet i några demokratiska samhällen, till exempel att människor hålls inspärrade utan rättegång. Samtidigt hävdas, som ni också vet, mot detta att terrorism och organiserad brottslighet kräver extraordinära motåtgärder. Utan kontroll så är samhället maktlöst. Det är klart att det här väcker många viktiga frågor för framtiden och vad för sorts samhälle som vi vill ha. Och det väcker också viktiga frågor om var gränsen går mellan det privata och det offentliga. Det är alltså viktiga men också svåra frågor. Men vi är då mycket glada över att vi har mycket kvalificerade personer här som ska ge sin syn på det här temat. Låt mig då mycket kort presentera dem i den talarordning som är tänkt nu i den här första timmen. Och det är först Dan Eliasson, som är jurist och tidigare statssekreterare i Justitiedepartementet. Därefter så kommer Janne Flyghed, som är professor i kriminologi vid Stockholms universitet. Därefter kommer Thomas Lindstam, som är chef för åklagarkammaren för säkerhetsmål. Och följdriktigt därefter Ann Ramberg, som är ordförande i Advokatsamfundet. Och till sist Ola Larsmo, som är författare och journalist och som har skrivit mycket kring de här frågorna. Ordningen är den här, att först så får de här personerna då möjlighet att uttrycka sina tankar, dock inte längre än 10 minuter. Och sedan så finns det lite möjlighet för dem att kommentera varandra sedan den här rundan har avslutats. Och då är vi ungefär framme, vi skulle jag tro, cirka 20 i 3 eller någonting sånt. Det kan vara någon snabb publikfråga där också. Vi får se lite grann hur tiden går. Och då så väntar det obligatoriska kaffet med de obligatoriska fördärvande bakelserna. Men sen klockan 15 så får det ta slut, orgerna får upphävas. Och då börjar vår nästa fas, och då kommer justitieminister Beatrice Ask hit och ger sin syn som en sorts inledning till, man kan säga, en paneldiskussion. Och då kommer också Thomas Bodström, förra justitieministern, att kommentera vad hon har sagt och säga sina egna tankar. Och kan det bli någon meningsutbyte mellan de två, och sedan också tillfälle för våra panelister här att ställa korta frågor eller göra någon kort kommentar. Och sen så har vi tid på slutet där, hoppas jag, för några publikfrågor. Men vi måste sluta klockan 16, det är obligatoriskt. Så att jag kan tänka mig att det finns naturligtvis många intressanta frågor att väcka, men 16.00 så går vi då ner här. Ja, och med detta så vill jag då först hälsa Dan Eliasson välkommen hit. Varsågod. Du har två möjligheter här. Kan du ta dig den här? Ja, eller också kan du få en handduk. Okej. Sådär ja. Det är ju eftermiddag. Trevligt att vara här och tack för inbjudan.
Mitt uppdrag idag är alltså att försöka prata lite grann om de olika utgångspunkterna man bör ha när man pratar om tvångsmedel och reformer för tvångsmedelområdet. Jag ska inte agitera för eller emot utan försöka presentera ett antal frågeställningar. Men eftersom jag har jobbat med de här frågorna, haft en central roll när det gäller att ta fram de här produkterna, så kommer ni ganska snart att se vad jag tycker för någonting. Så var förbarmande med. Jag är en stark företrädare för tvångsmedelsutveckling. Nåväl, när jag då har de här 10 minuterna på mig så blir det med nödvändighet kortfattat, ganska svepande. Den intellektuella nivån kanske blir lite lidande av det, kanske blir det några längre tid också, men det kommer att gå fort. Nåväl, när man pratar om reformarbetet på tvångsmedelsområdet så är det två frågekomplex som man har att hantera. Det första frågekomplexet: är det nödvändigt att införa nya tvångsmedel? Finns det behov? Är de effektiva, de här instrumenten man resonerar? Det är ett frågekomplex, jag kommer tillbaka till det. Ett annat frågekomplex man har att hantera, det är: okej, om man nu bejakar att det finns behov, med under vilka förutsättningar och med vilka begränsningar ska man få använda de här tvångsmedlen? Och ett annat frågekomplex jag kommer att försöka beröra kort i den här 10 minuters exposé. Tidigare regering har infört och lagt ett antal förslag som handlar om tvångsmedel. Det berör DNA, det berör lagring av trafikdata, handlar om vittnesskydd, skyddad IT för rättsväsendets personal och annat, preventiva tvångsmedel och buggning. Jag tänker ta buggning som utgångspunkt och peka på de frågeställningar som dyker upp när man ska tänka och genomföra nya tvångsmedel. Det första frågekomplexet då, i buggningshänseende: är det nödvändigt att införa buggning? Finns det behov för det och är det effektivt? Ja, den här frågeställningen den kan man närma sig ner på två olika sätt. Man kan ha ett ganska passivt förhållningssätt eller man kan ha ett aktivt förhållningssätt. Och jag tror i slutändan att den förra regeringen hade en blandning av de här två förhållningssätten. Passivt, vad menar jag med det? Jo, man kan ganska enkelt konstatera att de företrädare som regering tillsammans med i samförstånd och opposition har satt till att bedriva brottsbekämpande verksamhet, rikspolischef och säpochef, tillsammans med myndighetscheferna för de tre stora myndigheterna, polismyndigheterna, Stockholm, Göteborg, Malmö, tillsammans med rikskrimchefen Therese Mattsson, alla säger att det här är nödvändigt för att vi ska klara av vårt uppdrag. Hjälp på statsmakten, vi klarar det inte bara med mer resurser och metodutveckling, vi behöver nya instrument i verktygslådan. De som är satta från politiska systemet att bedriva brottsbekämpning begär vår hjälp, behöver de här instrumenten. Det är ett viktigt faktum. En annan sånt här inslag i ett passivt förhållningssätt, det är att lyssna på de hotbildsbedömningar som görs till följd av den omvärldsanalys som görs på våra olika myndigheter. Det blir då hotbildsbedömningar många gånger. Som pekar på terroristsituationen i Sverige, utanför Sverige, som pekar på hoten från främmande makt när det gäller spioneri till exempel, som hotar om, som pekar på utvecklingen när det gäller grov organiserad brottslighet, som pekar på att hotbilden förändras, försvåras och att det behövs nya instrument för att bekämpa den här typen av brottslighet. De här hotbildsbedömningarna har genom historien egentligen varit lite svaga, lite dåliga. Men som med all annan kunskap och vetenskap så förbättras de undan för undan och börjar idag hålla ganska bra kvalitet. Värda att lyssna på i mycket stor utsträckning. Men historiskt sett har det funnits brister, jag erkänner det. Det är de två passiva förhållningssätten, att ta emot information, lyssna och försöka då möta de bilder som målas upp. Mer aktivt så kan man ju använda de egna kunskaper man har. Sitter man i ledningen i justitiedepartementet så får man väldigt god insikt om vad som händer på golvet. I säkerhetsärenden, terroristärenden i Sverige, förundersökningar, spioneri. Man får kunskap om grovare brotten som begås i Sverige, hur brottsutredningar pågår. Man vet väldigt mycket vad som sker och den kunskapen kan man då också använda naturligtvis när man ska argumentera för ett tvångsmedel. Här vilar en förbannelse i tvångsmedelslagstiftningsarbetet. Och det är att som lagstiftare så kan man naturligtvis inte berätta allting man vet. Du kan inte berätta för främmande vakt vad du vet om den verksamhet som bedrivs i Sverige. Du kan inte berätta för terroristceller, grupperingar som kan finnas i Sverige, sympatisera med olika grupperingar utomlands, vad vi vet om dem.
Vi kan inte berätta för MC-gängen om hur mycket vi vet vad de gör för någonting och hur de bedriver sitt arbete. Det är ett bekymmer. Jag tror så här i lite grann med perspektiv på de här, vad heter det, propositionsarbetet, att vi kanske borde ha varit lite mera generös med beskrivningar om hur det ser ut på golvet för att skapa mer förståelse för det. Men det finns begränsningar vad man kan åstadkomma på det. Och slutligen så kan man väl konstatera att en god dos sund förnuft, det är alltid nödvändigt i lagstiftningsarbetet. Var och en av oss vet att laglydiga personer och företag, vi kan använda internationaliseringen, vi kan använda ny teknik för att bli effektivare, bedriva vår verksamhet och bli mer effektivt och rationellt sätt. Det är klart att oss måste göra det. Det här visar att det är en annan värld som måste mötas på något sätt. Och det gör man då naturligtvis genom att ge mer resurser till våra brottsbekämpande myndigheter, skapa en bättre utbildning, vi pratar bättre metodutveckling och vi måste ha nya instrument i verktygslådan där buggning är ett sådant instrument. Effektivt då? Ja, absolut. Idag så vet brottslingarna, de grova brottslingarna, att deras telefoner kan avlyssnas. Man pratar inte om känsliga saker i telefonen. Därför träffas man i bilar, hotellrum, offentliga platser, för sitt samtal. Vi kommer inte åt det. Ska vi kunna lagföra personer, ska vi kunna förebygga viktigare brott, så måste vi kunna komma åt brottslingars samtal. När det finns klara och goda misstankar om att brott planeras med brott. Effektiviteten är kristallklar, alltså. Nåväl, om man då har kommit till den fas då man bejakar tvångsmedlet, i det här fallet buggningen, så måste man ställa sig frågan, jaha, rätt, hur som helst, utan begränsningar, eller måste det finnas begränsningar? Och svaret på den frågan är naturligtvis självklart, det måste finnas begränsningar. Då finns det två frågekomplex som man har att hantera som lagstiftare. Det första, för vilka brott ska man få använda det nya tvångsmedlet, i det här fallet buggningen. Ni vet att normalt sett så får polis använda tvångsmedel för brottsutredningar om det är minimum två års fängelse i straffskalan. För den första frågan den förra regeringen hade att ta ställning till är 2 år minimistraff i straffskalan, är det en rimlig nivå för ett sådant ingripande instrument som buggning? Nej, man kom fram till att 4 år bör vara minimum. Då fångar man upp terrorism, mord, dråp, den typen av frågeställningar. För några år sedan så konstaterade regeringen att det här med 2-årsgränsen för andra tvångsmedel var lite truffigt. Man kom inte åt tavelskurkarna på Nationalmuseum, för där är minimistraffet grov stöld 1 år till 10 år. Då får man inte använda telefonen. Då införde regeringen straffvärdesventil som innebar att även om det är lägre straff än 2 år, till exempel 1 år, så kan man få avlyssna om straffvärdet på det enskilda brottet, om domstolen tycker att det är minst 2 år eller mer, det kan leda till ett sådant straff, ja då kan man få använda avlyssning som telefonavlyssning. Andra frågan vi hade att ta ställning till, ska det införas en straffvärdeventil också på buggningsområdet? Svaret blev ja. Ska vi få grov narkotikabrottslighet, grov narkotikasmuggling, då måste vi också ha en straffvärdeventil på, vad heter det, under 4 år för buggningen. Grova sexualbrott likaså, människohandelsbrottet. Så då kan du också få använda buggning om fängelsestraffet ligger lägre än 4 år, men straffvärdet för det enskilda brottet är 4 år. Det var en begränsning. En annan begränsning är platsen för buggning. Här kan man ju tänka sig att man har en enkel regel som gäller för alla situationer, eller så kan du försöka diversifiera olika platser och ange olika rekvisit. Regeringen valde följande rekvisit allmänt, där det finns en särskild anledning att tro att en misstänkte kommer att uppehålla sig. Där får man bugga om de här brottsförutsättningarna är uppfyllda. Ja, är det som gäller överhuvudtaget då? Nej, ytterligare begränsningar finns på några områden. Om skurken finns hos flickvännen, sover över där ganska ofta eller bor där i huvudsak för att få en egen bostad, ja, då ska det finnas synnerlig anledning för att du ska få bugga flickvännens bostad för att komma och finna för brottslighet. Några områden har vi undantaget från buggning. Det är advokatkontor, läkarmottagningar, tandläkare, barnmorskor, byggplatser. Där är det samtal som förs av sån förtrolig karaktär så det är skyddat helt och hållet. Men man ska kunna gjort en annan bedömning. Man ska också kunna gjort en annan bedömning när det gäller synnerlig anledning
för att komma åt till exempel flickvännens bostad. Man skulle också kunna ha en annan bedömning när det gäller det grundläggande rekvisitet. Särskild anledning att tro att misstänkta kommer att uppehålla sig där. Man skulle kunna säga att det finns anledning att anta. Man skulle kunna säga att det finns synnerlig anledning att anta. Det finns olika nivåer att spela med här, men man har valt en ganska hög skyddsnivå för den enskilde. Slutligen, frågan om massmediaredaktion. Det här har skapat en hel del förbättring i debatten. Hur ska det kunna vara som så att polisen ska kunna få lyssna på massmediaredaktionen? Ja, nu är det ju så här att redan idag så kan efter domstolsbeslut polis komma in på tingsredaktionen. Man kan göra husrannsakan. Man kan avlyssna telefonsamtal. Det är inte det. Massmediaredaktioner är inte skyddade. Till exempel på barnpornografi så kan polis komma in efter domstolsbeslut och göra en husrannsakan och någon sitter och förmedlar barnpornografi. Vore det då inte orimligt om man visste om, hade misstanke att någon sitter och planerar ett brott på en massmediaredaktion att man inte får fråga där, men ingen hämtar barnpornografi. Så regeringen gjorde bedömningen och sa så här att vi kan inte utesluta massmediaredaktioner, men vi lägger ett rekvisit som säger om det finns synnerlig anledning att anta att platsen används för att begå ett brott. Då planerar vi vårt brott. Då kan du få använda det. Det här är några av de frågor som man hela tiden måste ta och hantera när man utvecklar tvångsmedel. Två saker, korta saker till bara för att slutföra den här diskussionen. Det finns ett allmänt regelverk också när det gäller tvångsmedelsanvändning. Det ska vara domstolsbeslut, det ska vara synnerlig vikt för utredningen, det ska vara proportionellt ingreppet i förhållande till den integritetsförändring som finns. Regeringen gjorde ingen bedömning, eller gjorde bedömning att inga förändringar ska ske i det regelverket. Det regelverket löper som tidigare. Däremot så gjorde regeringen bedömning att det finns anledning att göra tillägg till det här allmänna regelverket. I så mått att man bör se till att den parlamentariska insynen och kontrollen ökar när det gäller tvångsmedelsanvändningen, ex post. Och B, den enskilde som har varit utsatt för tvångsmedelsprövning bör i vissa situationer kunna få information efterhand om att man har varit utsatt för tvångsmedel. Man aviserar en utredning. Anders Eriksson blev utredare. Han lämnade sitt betänkande i november. Det utgår remiss. Jag är övertygad om att det kommer att vara centralt i den fortsatta diskussionen för att få de här tvångsmedlen. Det här var några av de frågorna som aktualiseras när man jobbar med tvångsmedel. Några utgångspunkter i reformarbetet. Det gick med mycket fantastighet i detta tidigare. Okej, tack så mycket. Det var helt otroligt, tror jag. De flesta. Ja, jag bara frågar dig en sak innan du försvinner ifrån. Det här du talade allmänt om, det här, eller du talade om det, så här, att alla de myndigheterna här har uttalat sig för det här. Men kan du komma på något historiskt exempel när polisen inte har sagt att vi behöver inte utöka tvångsmedel, vi behöver inte nya spaningsmetoder? Finns det något sådant exempel i huvudet? Det beror ju på vilken du pratar med. Alltså man ska prata med dig. Ja, och om du pratar med en polis på gatan så är han naturligtvis i 99 fall av 100 besjälad utav sitt yrke och struntar i de övergripande demokratihänseendena, rättssäkerhetshänseendena, säger ge mig instrument för att klara av mitt jobb. Det tycker jag är en fullt respekterbar utgångspunkt när man är ett parts. En partsföreträdare. Men våra företrädare för våra myndigheter, det är ju extremt kloka personer. Tidigare riksåklagare, tidigare rättschefer som har full förmåga att göra en balanserad bedömning om rättssäkerhetsintresse och inte. Och de gör bedömningen, här har vi behov, vi har hjälp. Det är ett svar på frågan. Jag kan inte påpeka att vi kommer ihåg något tillfälle då man går till storms mot nya instrument man skulle kunna få. Man skriver långtgående artiklar och säger för Guds skull inför inte det här, vi behöver inte det. Nej, det har jag inte. Det är svårt att fråga. Ja. Tack så mycket. Vi får återkomma till många av de här viktiga frågorna och nu är det Janne Fingret. Det vore bra att prata så här. Okej, men då är det bra. Och här. Mikrofonen. Då måste jag ha den här fall. Ja. För den. Ja. Ja, det är på ingen då. Ja, men det är självklart. Det gör vi alltid. Okej.
Det var väldigt intressant att höra Don Eliasson som pratade ungefär samma saker som jag tänker prata om, men han tycker precis tvärtom. Jag måste hävda ganska bestämt att Don Eliasson enfaller och hamnar på den sidan som baserar de här åtgärderna på tro, inte på vetande. Det är det det handlar om, tro eller vetande. Ingen av oss har väl något emot att polisen ska få bättre metoder. Det är liksom ett populistiskt grepp att man är emot. Och vill öka för antalet brottsoffer, man vill motarbeta polisen. Det handlar inte om det. Det handlar om att basera polisarbete på kunskap och inte på inbildning och tro. Det är jätteenkelt. Det är nästan löjligt för oss att prata om tro och vetande. Och det man gör till väldigt liten del är att basera det på kunskap. Det finns ett flertal kriterier man borde uppställa innan man inför nya tvångsmedel. Och jag har gått igenom tvångsmedelsutvecklingen från 1945 och framåt. Jag kan säga att det långa svar du nämnde på Carl Thams enkla fråga, det är nej. Det är jätteenkelt. Det finns inte ett tillfälle där polisen sagt nej förstås till detta. Det man ska ställa sig, tycker jag då, innan man expanderar i sin rätt grovt integritetskränkande metoder, det är att finns det hot? Nya eller gamla som har ökat? Går det att belägga på något sätt? Kanske inte lika tjurigt ifrågasättande som vi akademiker då, men göra det trovärdigt när det finns något hot. Och då kan jag säga att istället för tro så har jag försökt basera på vetande. Jag har gjort hotbildsanalyser, innehållsanalyser och kriminalunderrättelsetjänstens hotbildsrapporter. Och de är tyvärr väldigt vaga och väldigt bristfälliga. Även om det blir som Dan säger, för möjligen hörde du vad jag sa när vi träffades på konferens sist, de har blivit bättre. Men de är inte tillräckligt bra enligt min uppfattning fortfarande. För att basera de här gravt integritetskränkande metoderna. Nästa sak vi har är effektiviteten då. Är de här motmedlen effektiva mot just de här hoten man påstår sig att de ska sättas in mot? Och det är jätteviktigt, men det finns inget sånt. Men det är jätteroligt att höra att Don Eliasson just har sagt att det finns belägg för buggningseffektivitet. Jag har sökt ett antal år med sådana belägg. Det finns inga. Det finns inga systematiska undersökningar. Jag blev hänvisad sist vid en debatt där även Don Eliasson var med, där det var tidigare CEPO-chefen Anders Eriksson som hänvisade till en rapport att det fanns belagt i en studie i Max Planck-institutet i Tyskland. Och den lovades att få skickas. Sen visade det sig det med att det var svårt att skicka den, för den delen som just innehöll den uppgifterna var inte offentliggjord. Jag ser det med att få tag i den utredningen i alla fall. Och där finns det till och med de 30% där det skulle vara framgångsrik. Så det finns maximalt 7% av fallen där det skulle i sådana fall tyskarna själva ha varit framgångsrik. Och då är frågan, ska man införa en gravt integritetskränkande metod som buggning där det har visat sig vara lyckosamt i en enda utredning till 7%? Det är politikerna som har ställning till detta. Sen det räcker ju inte givet med att en tvångsmedel är effektivt. Vi kan ju tänka oss mycket väl att tortyr är effektivt, men vi vill inte införa det i alla fall förhoppningsvis. Skaderekvisitet är det tredje. Det ska vara en stor skada på samhällskroppen eller liknande för det här hotet. Och det är väl inga problem med att kunna belägga det vad det gäller till exempel terrorismhotet. Och sen det sista som man inte får glömma. Man svarar ja på det finns hot. Vi har ett effektivt motmedel. Ja, det är en stor skada om det förverkligas. Då kommer det sista. Det är en proportionerlig kränkning av den personliga integriteten. Och den här frågan har diskuterats oerhört sällan. Och det tycker jag är tragiskt. Då handlar det inte om att man som en del säger att man tillhör kategorin integritetskramare, vilket jag tar som ett beröm snarare i dessa dagar. Det handlar ju också om polisiär effektivitet. Så här har jag fått väldigt bra respons när jag varit ute och pratat med polisen. Det handlar om, en del har hävdat, får vi inte buggning så ökar antalet brottsoffer. Jag menar, det kan mycket väl vara tvärtom. Lägger vi ner resurser på på en resurskrävande metod som buggning, kostar pengar, kostar resurser. Så prioritera polisen utifrån sina begränsade resurser på något som de inte har riktigt koll på. Då kanske man ökar antalet brottsoffer någon annanstans där resurserna istället är väl lagt. Om ett vanligt företag hade resonerat på det här sättet, det hade gått i KK på en kvart. Det är ett mycket märkligt resonemang i min uppfattning. Det man kan diskutera sen, som jag också tycker är ett problem, förutom detta med kunskap, det att det har visat sig att man inför ofta de här metoderna under väldigt exceptionella förhållanden vid speciella tidpunkter och med mycket rättssäkerhetsgarantier. Och efterhand så normaliseras de. Det finns inte ett enda tvångsmedel som är borttaget sedan 1945 trots att de ursprungliga hotbilderna har eliminerats och försvunnit. Och man har inte kunnat belagt att det har kommit nya. Det tycker jag är ganska betydelsefullt. Bara som ett enda exempel, det finns en del i den här tidskriften Framtiden heter den.
Där har jag haft förmånen att skriva en artikel, där belägger jag en del av det här med. Där tar jag upp en del av de här olika lagstiftningarna som har normaliserats. Man har normaliserat till exempel 1952 års tvångsmedelslag, bara för att ta ett exempel hur det kan gå till. Man införde en lagstiftning som underlättade möjligheten att telefonavlyssna under kalla kriget. Det fanns ett rejält hot, invasionsrisk etc. spioner från Sovjetunionen. Det var ett extremt ingrepp i vår rättstradition, så därför gjordes den bara ettårig. Den finns kvar än idag, den har tagit om år efter år. Och nu det senaste man har diskuterat att man måste äntligen göra något åt 1952 års tvångsmedelslag, detta elände, man vill göra en permanent. För den har visat sig vara så nyttig, framförallt säkerhetspolisens arbete. Och det är ett av skälen att det här med slutande plan diskussioner, man kan tycka att vissa steg är små i början, men efterhand så expanderar de, blir permanenta i rättssystemet och används mot allt lindriga typer av beteende. Det ser jag som något man borde diskutera innan man vidtar gravt integritetskränkande metoder. Vad har vi mer? Kunskap, effektivitet. Jag skulle jättegärna därför vilja, om Daniel Eliasson upplyste mig om det som Anders Eriksson misslyckades med. Var finns beläggen för den effektiviteten? En gång för alla, jag hade många diskussioner i våras med Thomas Bodström och precis samma sak. Jag hade en enda fråga. Ge mig beläggen för att det här är effektivt. Ge mig beläggen för att det finns de här påtagliga hoten och att de här i kombination verkligen kräver det här. Då ger jag upp. Då är det klart att vi ska införa det här. Men det finns inget sånt. Jag menar att i stor del grundar vi tvångsmedelsexpansionen som kränker integriteterna på tro. Man skulle kunna tänka sig, jag nämnde det här för min gamla pappa som ska in på sjukhus. Han sa, ja men det är ungefär som att man blir inkallad till läkarundersökning. Och så har de inte riktigt koll på vad det är för problem. Men de har en diagnos, men de vet inte symptom, men de har inget problem. Hotet mot min kropp vet man inte riktigt vad det är, men det är något. Men vi har ett gäng här med läkemedel som vi inte har prövat någonstans, men de kan vi ju testa och se om det funkar. Och jag tror de flesta skulle säga nej till det. Men det är lite enligt den analogin som det funkar idag med de här grava tvångsmedelsförändringarna. Det är ju synnerhet buggning och framförallt det här med preventiva tvångsmedel. Det är ju personer som inte har kommit till konkret misstänkta för brott blir utsatt för detta. Vill vi ha det på det viset? Ja, jag är tveksam. Och jag tycker ska vi ha det, ska det vara baserat på vetande. Och inte på en from förhoppning. Vi måste hoppas att det fungerar. Ofta har de tvångsmedel som införts, inte införts, och det gäller inte bara Sverige, införts för att man bevisar sig vara effektiva. Sen har man inte hunnit visa sig vara ineffektiva. Så det är fortfarande en förhoppning. Jag tror andra är med klara med innan timmen. Ska det vara en fråga? Ja, jag har en fråga faktiskt. Det kan inte vara så ändå att anledningen till att du inte har fått tag i den här kunskapen är att den är just hemlig, som Dan Eliasson sa, att man kan inte komma ut med den, för att om man gör det så skadar man. I vissa fall har det varit, en del av de här rapporterna har varit sekretessbelagda, de har fått titta på med avsikt att som forskare inte avslöja, identifiera etc. Det har inte varit något problem. Och sen kan vi säga att om det även hade varit så, så tycker jag att man ska vara väldigt försiktig när man baserar den här typen av grava integritetskränkande metoder på hemlig bevisning från en stark intressegrupp i sammanhanget. Det ska man i alla fall ställa sig väldigt stora frågor kring, tycker jag. Okej, då får tillfälle lite senare, det var det sagt också, och då går vi vidare. Då ska vi först, tack. Då är det Thomas Winstam, alltså chef för åklagarkammaren. Eliasson har sagt en del av vad jag tänkte säga, men det blev vissa upprepningar. Men jag tänkte faktiskt ta ett avstamp i den här skriften Framtider och säga några ord om övervakningssamhället. Därför att det är klart att vi på gott och ont har ett övervakningssamhälle i Sverige. Det har vi nog alltid haft. Tidigare så hade vi ju en väldigt effektiv social kontroll på medborgarna. Vi hade kyrkoplikten, vi hade skolläraren, vi hade byalaget. Alla höll kontroll på
sin granne. Så fort det samlades några människor någonstans så blev det en omfattande socialkontroll. Skvallerspeglar. Ren nyfikenhet, men ändå en ganska hyfsad kontroll. Sen i det moderna samhället så har ju den här sociala kontrollen på gott och ont mer eller mindre försvunnit och ersatts utav teknik. Vi håller inte så mycket koll på varandra längre på det sätt vi gjorde igång i tiden, och kyrkoplikten är som bekant avskaffad. Nu finns det kameror på våra vägar för att registrera om vi kör för fort, eller för att ta ut avgift, eller för att se om någon bråkar på Stureplan, och så vidare och så vidare. Den kanske allra effektivaste kontrollfunktionen vi har dock, det är vår eminenta, alltså flera hundra år effektiva folkbokföring. Och folkbokföringen har ett fantastiskt instrument, nämligen personnumret. Så att vi behöver inte göra som de gör än idag i vissa länder, till exempel att på söndag ska alla hålla sig hemma, för då är det folkräkning. Det behöver inte vi, utan våra personnummer, de finns i allehanda register. Därav den här ganska så infekterade debatten om samkörning och register. Och lägg där till att vi har någonting annat som vi stått över, nämligen offentlighetsprincipen. Som gör att även min granne som är medlem i HA, han kan ta reda på det mesta om mig. Den här övervakningen eller kontrollen, den har det gemensamt att säga att den drabbar alla. Den drabbar alla på gott och ont. Det spelar ingen roll om man är oförvitlig medborgare eller inte. Den är vad jag skulle kunna kalla för brottsmisstanke neutral. Den är mycket avancerad. Det här andra som jag uppfattat att vi ska egentligen prata om idag, det är inte brottsmisstanke neutral, utan det handlar om personer som är misstänkta i någon grad. Lite olika beroende på vilket lagförslag man pratar om. För mycket allvarlig brottslighet. Och om vi då tar buggningen först, som ju har kommit att bli en väldigt laddad debatt om, får man väl säga, extremt laddad, så tycker jag att det är ett steg i rätt riktning att införa buggning. Buggning finns i de flesta EU-länder och har enligt omdömen ifrån en av våra närmaste grannar, till exempel Danmark, fått väldigt goda vitsord. Jag kan nämna som ett exempel att Clark Olofsson dömdes på grundval av uppgifter från en dansk buggning till grovt narkotikabrott. Han dömdes ironiskt nog i en svensk domstol. Den svenska åklagaren fick använda uppgifter från dansk buggning som bevis. Ganska skämmig grej, tycker jag. Vi får inte bugga själva, men vi kan använda danskarnas buggning. Eller finnarnas eller norrmännens, för de har det också. Det är ett instrument, ytterligare ett instrument, som på ett väldigt bra sätt, tror jag, och där finns det naturligtvis ingen svensk statistik, självklart, för vi har inte buggning. Jag tror att det kan komplettera den hemliga teleavlyssningen, som är mycket effektiv i många fall, men eller vissa typer av brott så går det helt enkelt inte att komma åt de brotten om man inte har hemlig teleavlyssning. Grova narkotikabrott, olika brott mot säkerhet, som terroristbrott, spioneri, etc. Människohandel, icke minst, som ju är faktiskt ett ganska modernt brott, att man transporterar över unga tjejer till Sverige för att få tjänstgöra av svenska män. Buggningen kan bli ett effektivt komplement till den här hemliga teleavlyssningen. De misstänkta, de pratar i krypto, i kod. Och efter ett tag så lär man sig visserligen vad de menar, men det blir lite svårt ändå så småningom när man kommer till rätten. Ibland lyckas man mindre väl med att bevisa att det de menade när någon
låg på sjukhus var att han egentligen satt i fängelse och så vidare. Men när man då har det här telefonsamtalet och man uttrycker sig på det här sättet, sen så bestämmer man att man ska träffas. Och då vet vi idag att de träffas på ett visst ställe, men vi har ingenting. Vi vet att där kommer det, eller vet, vi tror oss veta, mycket stor sannolikhet för att vid just det här mötet så kommer de att berätta vad de ska göra, när de ska göra det och vilka konsekvenser det kan tänkas. Men det kan vi inte komma åt idag. Man kan ju tänka sig den situationen att vi får in en begäran om rättslig hjälp ifrån ett land som har bunkring. Det vill säga de flesta av våra bröder och systrar inom EU. Och så säger de så här att jo, nu ska de och de personerna, vi vet att de har rest till Sverige, vi vet att de ska träffa några andra, vi vet att de ska träffas på ett hotellrum och vi är jäkligt skraja för att de nu precis så här före jul har bestämt sig för att de ska släppa en bomb på något stort varuhus i London eller någonting. Skulle ni kunna avlyssna det här? Skulle ni kunna bugga deras hotellrum där det här mötet äger rum? Tyvärr. Kan inte. Sen finns ett annat litet problem med det som den här sa, det att den här buggningsförslaget är ett steg i rätt riktning, och det menar jag verkligen. Men det finns ett litet problem. Därför att just den här situationen, när man alltså vill använda buggning för att förhindra ett brott. Alltså man har misstankar om vad man kallar för stämpling till exempel terroristbrott. Alltså några har beslutat sig för att begå ett brott, de ska planera det. Då ska ju så att säga straffvärdet uppgå till över 4 år. Och för att när det gäller ett brott på det här stadiet, alltså en stämpling, för att få den att gå upp till 4 år, det är jäkligt svårt. Jag hade själv ett terroristmål här som inte blev terroristbrott i hovrätten utan det blev motbrand, men i tingsrätten så dömdes en person för både försök till terroristbrott och stämpling till terroristbrott. Och han fick fängelse 3,5 år. Hur ska man då kunna gå till rättens ordförande och säga, ja, det är några som träffas för att planera ett terroristbrott och jag vill hugga. Ja, men åklagaren uppgår straffvärdet till över 4 år. Nej, då går det inte. Så att jag tycker nog att det kanske kan bli en fråga till Beatrice Ask så småningom att det känns lite grann som det här buggningsförslaget är en halvmesyr faktiskt. Det steg i rätt riktning med en halvmesyr. Sen när det gäller det här datalagringen skulle jag vilja säga några ord. Det där är det ju så, har varit i flera år att trafikuppgifter har varit oerhört värdefulla, i många fall helt avgörande för att lösa komplicerade utredningar och mycket grova brott. Och det handlar inte bara om att ta fram uppgifter om misstänkta telefoner, utan det kan lika gärna handla om att ta fram uppgifter om målsägande, alltså brottsoffers telefon. Någon är försvunnen. Det var en psykolog som blev mördad här sist. Hennes telefon hade dött på ett visst ställe. Och där är närheten då också hon. Jag hade ett annat mord där den misstänkte, förlåt, den mördade var det. Det var med ett par telefoner i samband med mordet. Det var faktiskt troligt att han hade blivit det. Då tog vi in uppgifter om vilka telefoner, vi kollade om de här telefonerna hade använts efter mordet. Och det hade de. De hade använts i en rad olika samtal. Och på så sätt så fick vi fast mördarna, därför vi kunde gaffla in vilka det var genom vilka de hade ringt upp. Nu förtjänar det påpekas och framhållas väldigt väl att den här lagringen av trafikuppgifter, det är alltså ingen människa som sitter och lyssnar på någonting. Det sker helt maskinellt. Och man vet ju faktiskt inte vem som ringer heller och vem som rings upp. Man vet vem som är abonnent i bästa fall.
om det inte är ett kontantkort, för då är det inte registrerat här. Så att det är så pass avanonymiserat som man kan tänka sig. Och det här är ju så att de här direktiven då som kommer från EG, de ska då förhoppningsvis resultera i en svensk lag om att alla operatörer är skyldiga att lagra de här uppgifterna, vilket de inte är idag. Men man kan ändå få tag på dem idag om man har tur. Det här ska ju då, enligt som det är tänkt, så ska ju domstol besluta om att lämna ut de här uppgifterna för att utreda allvarliga brott. Då är jag inne lite grann på den här med integriteten, och Dan Eliasson har ju redogjort för ganska noga hur starka kraven är för att det ska bli tal om då en buggning. Då tar buggningen som är mest integritetskränkande. Och jag har också berättat lite grann om hur snäv lagen faktiskt är. Och jag kan tänka mig att som lagförslaget ser ut så kan det inte vara mer än kanske en 10-20 fall per år, högst, det kan bli frågan om. Då ska man också tänka på det, att hur det här går till. Hur många minuter har jag? Jag har 10, de har passerat. Då tar jag resten sedan. Tack för uppmärksamheten. Nödvändigt att införa det här nya redskapet som kränker integriteten.
Och vad vi nu har sett de senaste åren, det är ju i viss mening en paradigm. Därför att vad man gör är att man samlar en oerhörd mängd information om människor som inte är misstänkta för brott. Man använder en del av de här tänkta redskapen i spaningssyfte istället för att använda dem i brottsutredande syfte. Och det är många exempel på det. I förslaget till den preventiva avlyssningen till exempel, där är ju avsikten att man ska få avlyssna personer, grupper av personer som inte är misstänkta för brott. Lyssna på det. Det kan vara så att säkerhetspolisen, och jag vill göra ett undantag för det, jag tror att Säpo behöver i den roll som Säpo har när vi talar, alltså i sin kärnroll så att säga, som handlar om att skydda landet och sådana saker. Där så skulle jag nog kunna leva med att det kan finnas just av de delvis av det som Thomas sa här tidigare. Men att den öppna polisen skulle ges möjlighet att susa omkring och avlyssna vanliga medborgare trots att det inte föreligger misstanke om brott på liten fisketur, det är inte acceptabelt. Buggningen, den har också kritiserats. Och där har jag sagt att jag är förvånad över när Dan Eliasson och vår kamrat åklagaren säger att ni har lite motsägelsefulla uppgifter, för man säger att vi måste införa buggningen därför att de här jättebanditerna, de har slutat tala i telefonen. Och det är därför vi måste ha buggningen. Då kan man ju ifrågasätta om de inte slutar att gå och prata i hotellrum också. Men det är rena, därför att telefonavlyssningen har blivit så ineffektiv. Och då ska man väl upphöra med telefonavlyssningen i alla fall. Det måste vara slutsatsen. Men samtidigt så säger Thomas Lindström att nej, telefonavlyssningen, den är absolut nödvändig för att fånga de här bovarna. Buggningen ska bara vara ett komplement. Och nu är det så att telefonavlyssningen är så viktig därför att den är så effektiv. Den är inte alls effektiv. Av den information som regeringen skickar till riksdagen varje år så har det framkommit att inte ens 50% av fallen så har det haft någon avgörande betydelse. Det är inte effektivt. Något annat som jag skulle vilja ta upp, det är den ändring som har ägt rum i och med inträdet i EU och globaliseringen. Vi är idag inte, så att säga, chefer över vår straffrätt. Tidigare har alltid straffrätt och straffprocessrätt varit en nationellt alltså hanterats av den enskilda nationerna. Det gör det inte idag. Utan i princip kan man säga att det också är överlåtet i realiteten till EU. Och det betyder att vi i vår stora familj i EU, särskilt efter utvidgningen, har att erkänna andra nationers rättsordningar. Nu står Bulgarien och Rumänien och knackar på dörren. De rättsordningarna, de skiljer sig avsevärt ifrån våra. De saknar, vill jag påstå, i många fall rättstradition. Det råder en utbredd korruption i ett flertal europeiska länder. Till de länderna ska vi, tillsammans med de länderna, samlar vi idag information, mängder av information. Det finns lagförslag inom EU där man ytterligare ska förbinda sig att lämna allt upptänklig information om medborgare som kan ha betydelse i brottsutredande syfte. Det finns förordningar som håller på att förhandla, eller låt mig, konventioner med samma syfte som håller på att förhandla. Sett i detta perspektiv, tillsammans med all den mängd information som inte minst genom datalagringsdirektivet kommer att samlas, då får staterna till sitt förfogande instrument och kunskap om enskilda individer som jag tror vida överstiger 1984. Det ligger inte bara två lagförslag på riksdagens bord. Det ligger också i försvarsdepartementet ett utkast till alltså där FRA ska få avlyssna all trådbunden trafik som passerar våra gränser. Så kallad signalspaning.
Det är också unikt. Det drogs tillbaka före valet, men det jag trodde det var dött, men det har jag förstått att det inte är. Det ligger ett annat förslag som handlar om elektronisk kommunikation i brottsutredningar, där polis ska få gå in och bugga. Man ska få gå in, bryta sig in, byta ut både hård och mjukvara i datorer som misstänks användas för brottslig verksamhet. Jag skulle säga att sammantaget så är den utveckling vi ser i Sverige, i Europa och icke att förglömma i USA, den inger betänkligheter. Den inger i förra verket fasa. Jag var i USA för någon månad sedan eller två, deltog i ett seminarium som handlade om mänskliga rättigheter och the rule of law. Och där var mycket namnkunniga personer. Det var 400 jurister från hela världen. Och då höll Mary Robinson, den förutvarande presidenten i Irland, ett tal som var mycket starkt och oerhört kritisk mot den amerikanska regeringen, som nu har infört ny lagstiftning som jag läst om, som i principen innebär att man accepterar tortyr som ett bevismedel i de militärdomstolar som man har inrättat. Jag läste sig faktiskt 400 personer upp och applåderade. Och det var ju lite förvånande. Om man för 6 år sedan hade tänkt in i samma situation, så tror jag att man hade inte applåderat. Så då hade det framstått som ett förfängt här att man i det största landet, med vilket EU samarbetar väldigt nära, vill jag lägga till, och med vilket vi också har avtal om att hjälpa varandra. Så att jag stannar där. Tack så mycket.